Tänk om du inte gör det. Nu sitter det. Nu lovar du att nu sitter det. Detta är en sång till våra fans, de gillar denna låt. Olle Harry gillar black metal, det gör ju vi också. Men vi sjunger med en banjo, det är en ukulele. Jag ska sätta denna jävla sången nu för helvete. Ja. Men den satt nog fan med. Det kan nog vara bra.